شالوم شالوم نايب እግዚአብሔር ቤተሰብ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም ከመይ ጸኒሕኩም حيسان قدس فشاملين قدس فريدو قدس نوت بارمير كم تقول لي جزين نقولوا نهيوت قال حيسنا لكم ما تصيرهم دما لازم عالت زخون قال نمسينا لكم علما ويدعو بكوميت مدي داغ لك أودت فدنا داغن لو من نكافلو قال قبل علني أملاخ سوات عين تنسق دبلي وداغنس أوديار الرئيس إيرين تؤب مد قدس مان مجمرتا ناي أملاخ سوات من يوم زبل نجار بتخكل اندحر تردينا شبوي Om vi förstår vad betydelsen av Guds man är, det är riktigt bra för oss. ስለዚህ بتخكل ناي እግዚአብሔር سبات مالت من مالت مخالم أنت تردينا قبل عليهم كنت سعين دفرنينا. Och när vi verkligen förstår vad betydelsen av vad en Guds man är, då kommer vi inse att vi inte borde resa oss upp mot dem. مصحف قدوس اندحر رئينا يوم كافتهم حدا ناي እግዚአብሔር سبات موسى نيرو. Och om vi kollar i Guds ord, en av dem som var Guds man, det är Mose. أبزهول كمعرف 10 تخلطة تقص حدا. I fjärde Moseboken kapitel 12 vers 1. موسى إثيوبياوي سبيتي أتي نبرمو ميريامن آرونن بزعبا أتا زأتوا إثيوبياوي سبيتي قبل علي وتزارو. Började Miriam och Aaron att klandra Mose för hans kushitiska hustru. Han hade nämligen tagit sig en hustru från Kush. موسى إግዚአብሔር دسلطونا سباينيرو. Mose var en man som Gud hade rest upp. እዞም قبل علي دزارو بزولو قديمو مراحيهم زنبره نسيو. Och de här personerna som talar här, det var Mose som var ledare över dem. even نحوم نابز بصحهم مزولو سفرا نخبصحو منقد جيروس تتقبل لإግዚአብሔር ni موسى. Och att de här två styckena skulle komma till den platsen de är i, det var genom Mose Gud använde sig för att få dem dit. قبل علم موسى قال كوصو أيفرحون. Så att tala ut ett ord över Mose, de var inte rädda för det. Ett gudai Mose skulle zafrah ikonan. Det är inte för att Mose var en person man var rädd för. ነገር ግን አሉ ዘይትባል ናይ እግዚአብሔር ኢድ ኣብ ህይወት ሙሴ ርኤሞ እዮም Men de hade sett Guds hand över Moses liv. ልክ ኣብ ልዕሊ ሙሴ ምስ ተዛረቡ መጽሐፍ ቅዱስ ከም ዝብል Och exakt när de hade talat ord över Moses liv så säger Guds ord så här. እግዚአብሔር ሲ በሙሴ ጥራይዶ እዩ ዝዛረብ በአናስ አይዛረብ እንዲሁ ድማ በሉ እዚ ኸኣ እግዚአብሔር ሰምዖ. Och det står så här i vers 2. Det sade, är Mose den enda som Herren talar till? Han talar väl till oss också? Och Herren hörde det. تزغرمكم ነገር ንሶም ኣብ ልዕሊ ሙሴ ተዛሪቡ. Kan ni tänka er, de talade över Mose. ከም ምሕር ልቦም ምዕባይ ዝተላዓለስ ኣምላኽ ብጥራ ሓዲድ ዝዛረብና ምባል በፂሖም. Från det högmod som ökade i deras hjärta, de började säga, är det bara till honom som Gud talar till? تزغرم ነገር ግን ሙሴ ሰምዖም እንዳይኮነ ድብልስ ኣምላኽ ሰምዖም ይድብል. Men det som är fascinerande, det står inte att det var Mose som hörde, det står att Herren hörde det. ريخم سلازي إنا نا إግዚአብሔር سبات كافت حد نخبرهم أملاق بهوتهم جنين سلنري. Och det här är en av anledningarna varför vi respekterar Guds män, det är för att vi vet att Gud bryr sig om dem. سلازي قبل عليهم متسأمالت تقداي مسؤول ما يكونن. Så att resa sig emot dem, det är inte att resa sig emot dem, det är högre. نو مستأب تجلس زول أملاق قداينا دخو. Då blir vår situation emot den som har manifesterat sig via deras liv. جل سبات كلنا نا إግዚአብሔር سبات عندنا بحدش كده من متأشم يكون أنتم بتخونوا. Det kan finnas vissa av er som säger vi alla är Guds män i det nya testamentet. حقي خلاتنا حزب أملاقنا. Det är sant, vi alla är Guds folk. نجرجن مستوم إግዚአብሔር أملاق أبيوتهم جنين ودسرح عند تقاملوا من زلوا. بفلاي أبيوتنا قديموا منا حليفهم منا أنا زمر حزلوا السبات. قبل عليهم كنت تسأل إግዚአብሔር عارف كده الماني. Men de personerna som har gått före oss, som Gud har rest upp för att de ska vara till nytta för oss, att vi reser oss emot dem, det är inte det Guds vilja är. እቶም ንዕዮ ኣምላኽ ተፈልዮም ኣብ ዕዩ ተጸሚዶም ዝጎዩ ዘለዉ ሰባት ኣብ ልዕሊኦም ክንትስ እግዚኣብሔር ኣይፍቅደልናን እዮም. Och Gud tillåter inte oss att resa oss upp mot folk, människor som tjänar honom heltid, som har gett hela sitt liv att tjäna honom åt hans verk bara. ስለዚህ ብጣዕሚ ኣመና ደፊርና ኣፍና ኣይንኽፈተሎም. Så tillåt oss inte vara högmodiga att öppna våra mun hur vi vill. ንንሕድሕድና ኸማን ክንታሳሳእ ክፍቐድ ኣምላኽ ኣይኮነን. Även att vi ens reser oss upp mot varandra är inte Guds vilja. መጽሓፍ ቅዱስ ቀፂሉ ከምዚ ይብል ትሕት ኢልኩም እንድሕር ሪኢኩሞ ኣብ ጥቕሲ 6 Och om vi kollar neråt i vers 6 står det så här. ቅድሚ ጥቕሲ 6 ምኻንና ካብ ጥቕሲ 4 ክንርኢ ኢና. Vi kan kolla från vers 4. ወላ ካብ 3 ኸሪኢኩም እየ. እቲ ሰብኣይ ሙሴ ግና ኣብ ልዕሊ ገጽ ምድሪ ካብ ዘሎ ሰብ ዓቃል ነበረ። ብኡ እግዚኣብሔር ንሙሴን ኣሮንን ንሚርያምን ሰለስቲኹም ናብ ድንኳን ምርኻብ ውፁ በሎም። ሰለስቲኦም ድማ ወፁ።
Och från vers 3 det står: Men Mose var en mycket ödmjuk man, ödmjukare fanns inte på jorden. Vers 4: Plötsligt sade Herren till Mose, Aron och Miriam, gå ut till uppenbarelsetältet, alla tre. Och alla tre gick dit. ريخم إجزابير أملاخ نسلستي تتحيسكم وتيلو حسب att Herren Gud sa till alla de tre, gå ut tillsammans. مخنياتو إجزابير أملاخ نتقداي بعلي حيزو. Och det är för att Gud tog tag om den situationen själv. يسي سلزينا قبل ألنا إجزابير سوا ديم تنسحشنا نبل. Det är därför vi ser det bättre att inte resa sig upp mot Guds män. تقداي أملاخهم يدحزو. Då betyder det att det blir Guds situation. سلز أيوة أناني مالتي. Det är därför det är inte bra för oss då i så fall. كابت زغرمكم نجر حدا جيسي أبانا زولو قبعة زيت الس قبل على قبعة سلنتسي. Och en av de viktiga saker att förstå varför vår smörjelse inte reser sig upp i våra liv, det är för att vi reser oss upp mot folk som har smörjelse. كابت حدا بتصقى أملاخ زي نقلت قبل على تصقى سلنتسي. Och en av de anledningarna varför vi inte växer i nåden, det är för att vi reser oss emot folk som har nåden. بيت داويت اندا برتعت كتكيد زغبرا بيت ساول اندا دخمت كتكيد زغبرا ناي ساول ناي داويت فلليو. Det som gjorde att Davids hem kunde växa mer och medan Sauls hus föll neråt, det var för att hur de såg på nåden. ساول قبل علنا اغزابير سب داويت كتسق من ما يمسلون نيرو. Att Saul skulle resa sig emot Guds folk eller Davids folk, det var ingenting för honom. داويت جنته حنساب قبات املاخ دترايو تغاغيب كخلو اندا راي خلو قبل علي يختس غنا يدفر. Men David hade inte en tanke ens att resa sig mot någon som en gång ens hade varit smord. سلازا ابزناي بعل موسى دما اغزابير قصيلو خمزيلو. Och här ser han fortsättningen i den här Moses-situationen. اغزابير كاب عند دبنا وردا اب اف دنكان وندو إلو دما نأرون مريم نصوعهم كلتيهم كأوصو بولم دما زربايد اسمعوا اما اكلكم نبي تلو انا اغزابير برا غلصلو بحلم زاربو باريا يموسى جن كمو ايكونن نسو ابزلا بيتي امونينو. Och det står så här från vers 5. Herren steg ner i molnpelare, ställde sig vid ingången till tältet och kallade på Aron och Miriam. De båda steg fram och han sade, lyssna till Herrens ord. Finns det en profet bland er, visar jag mig för honom i syner. Talar jag till honom i drömmarna. Inte så med min tjänare Mose. Honom har jag anförtrott hela mitt hus. ريخم اغزابير املاخ حدا نغر كريم جميرو. نبيات كام نبيات كاي فلاليكم دخلوا نغرم جميل. Och här började Herren Gud visa dem skillnaden. Och han började visa dem också att det kan skilja sig från profeter till profeter. درجات كم زلهم كنغرو صنيع. Han började visa dem att det fanns olika nivåer. سلازي بخالا الزرارباسي درجهم هيكونن موسى يزبلهم زلو. Så med andra ord, det han säger till dem, det är Mose är inte er nivå. سلازي ابت منفساو هيو درجانا كو خنفلت يغبانا. Så i den andliga världen, vi är skyldiga att veta vår nivå. قبل على زي درجانا خنزاربا يفقدنا. Vi borde inte tala i någon annan som inte är i den nivå som vi är i. مخنياتو ابت منفساو عالم كله ما قلقل تحديكم. Och det är för att i den andliga världen, alla gudstjänare är inte samma nivå. يسوس غويتاي قتيل غمزيبل بقلت امبر بخولي زربا ايكونكن افنا اف زربو نسو مثلي اغزابير كايري كميك ابارياي اموسي مزراب زي فرحكم. Och i vers 8 står det så här, till honom talar jag öga mot öga, öppet, inte i gåtor. Han skådar Herrens gestalt. Hur kan ni vara så djärva att ni klandrar min tjänare Mose? ريخم اغزابير املاخ نبعل وحتيتهم تمانيس كمي زي فرحكم يلوم. Även Gud ställer frågan till dem igen och sa, hur var ni inte ens oroliga att säga så? يسي نموسي نمنتاي دي فرحكم ما يكون انت زربا. Han sa inte till dem, frågan inte är varför de inte fruktar Mose. نعي بموسى تريين انكم دلهم يزبلهم زلو. Det han säger till dem, det är, ni ser mig via Moses liv. سلازي قبل علنا اغزابير سبات كيف فرحوا خمد الله مقافهم دخفتو سبات اين حبروا. Så låt oss inte vara kopplade med folk som vågar öppna sina mun över Guds tjänare och Guds moder. كم ز عينت الزراربا رأسنا نملت. Låt oss ta oss ut från situationer där vi ens förtalar Guds tjänare. سلازي قتيلو كرا اغزابير اباتاتهم ندد كدد ما يبل. Och det står i vers 9, Herrens vrede flammade mot dem och han lämnade dem. سلازي بروخات لو ما انتي حدا نغر كنبركم. Så mina syskon, jag vill berätta en sak för er idag. اندا وسخكم كتقودو تدليو. Vill ni öka era liv? اندا عبنا خنكي تدليو. Vill ni växa era liv? ጸጋ አምላክ ከበዝሐልና تدليو. Vill ni att Guds nåd ska öka era liv? قبل على እግዚአብሔር ዝጥቀመሎም እንድሰርሐሎም እንዘሎ ሰባት አፍና ይንኽፈት. Låt oss då inte öppna våra mun över dem som Gud använder sig för att tjäna sitt folk. እንተ ተጋገይ እኳ እግዚአብሔር አለው.
Även om de gör fel, de har Gud. كمي يجرو إجابير نتنجر يستخاخلو يفلتي Gud själv vet hur han kan fixa dem. تخيلنا نتصلي له Om vi kan låta oss be för dem. سلازي أبلع لي إجابير زقلت صلهم زلو أقل قلتو أين تسب Låt oss inte resa oss emot Guds moder. أبتعيهم عنك أفت أينهم Låt oss inte vara en fall i deras väg. أبتعيهم دواي نبل Låt oss inte stå i vägen för deras tjänst. أبعيوناتهم دو مبال مالت أبعيو أملاخ دو مبال مالت För att stå emot och resa sig emot deras tjänst, det betyder att stå emot Gud och stå i vägen för Gud. تخيلنا نحجزهم Låt oss hjälpa dem om vi kan. تخيلنا نصلي لهم Om vi kan, låt oss be för dem. تديكيلنا دما اقرنا إدنا نأكبولهم Men om vi inte kan, låt oss hålla oss borta från med våra händer och våra fötter. السم مقصالهم هيترفون لي De kommer fortsätta. مغنيات إياسو زمن كل أدميخا أكرميخا دوز بليلن يلو Och det är för att han sa till Joshua att i hela ditt livs tid det kommer inte finnas någon som står emot dig. أكرمنا إجابير سوا دوكتو بلي تخولن يخون Ni kan inte ställa er i vägen för Guds tjänare. نعنا نخطع منا Men för att det ska bli bättre för oss, أكايدانا نتصبق låt oss göra vår väg vacker. بسهم بروخاتم بلوصات اليوم Ni är värdefulla och segrare.